Som det visar dig, kan du köra lite Gustav bara? Vanligt komp kanske? Okej. Ja, kör igång. Oj. Ja, vi kör igen. Fortsätt bara. Kör bara. Det här blir bara lite fel. Försiktigt. Ja. Ja. Och sen tar man en ny rundgång. Ja. Och det kallas rundgång. Oj. Det kallas, vad kallas det? Rundgång. Ja. Alltså, round på engelska. Använder man den här. Ja. Och sen kan man välja en rundgång. Till ja. Exempel som den här. Eller den här. Ja, får vi se ett par sådana? Eller så kan man ja. Och sen kan man... Kör några. Ja. Ja, kör den. Så. Ska du köra den med fyra en gång då? Ska du köra den med fyra en gång då? Ja. Till, om så gör jag vill köra den med fyra så ja. Kör den. Det är en rundgång så, och den går så här. Ja. Jag kör den. Kör den. Bra. Ja, nu kör vi. Ja, det är snyggt. Den sitter, Gustav. Tack för uppvisningen.